I en gruppdiskussion blir det ofta så att en i gruppen tar rollen som sekreterare. Men för att stärka engagemanget i gruppen så vill jag att mina kursdeltagare ska samarbeta om dokumentationen. Efter diskussionen vill jag kunna plocka upp vad de olika grupperna har gjort så att vi kan diskutera det när vi återsamlas. Ett smidigt sätt att lösa det här på är att jobba i en delad PowerPoint. Men för att det ska funka bra så krävs det att vi jobbar i PowerPoint online. Inte i den nedladdade skrivbordsappen PowerPoint. Men då funkar det precis lika bra i ett Zoom-möte som i klassrummet. Om vi jobbar i ett fysiskt rum så behöver jag bara tänka på att jag har ett sätt att skicka ut länken. För det blir en lång komplicerad länk som är i stort sett omöjlig att skriva av. För att komma igång går jag till min OneDrive och jag väljer att gå till mina filer. Här har jag valt att göra en speciell mapp för de filer jag delar med studenter för att jag enklare ska kunna hitta dem igen. Så jag tar och öppnar min mapp för filer jag delar med studenter. Och när jag är inne i min mapp så klickar jag på Lägg till ny och gör en ny PowerPoint-presentation. Det allra första jag gör är att döpa den för då blir det enklare att hitta den igen. Och namnet skriver jag upp i den röda raden precis bredvid där det står PowerPoint. När jag har skrivit ett namn så trycker jag på Enter för att spara det. Och därefter kommer den här presentationen att autospara så sen behöver jag inte bry mig mer om det. Jag gillar att ge mina kursdeltagare slides med endast en rubrik. Och sen så ber jag dem att de ska lägga in det de skriver genom att välja infoga figurer och skriva texten i figurerna. Det gör jag dels för att det kan öka kreativiteten jämfört med att jobba i punktlistor, men också för att det ger dem en möjlighet att flytta runt figurerna för att organisera sina anteckningar. Så jag gör alltså en slide med enbart rubrik för varje grupp. Designverktyget kan jag stänga, det har jag ingen nytta av i det här läget. Och det här är hela min förberedelse. Nu behöver jag ha länken för att dela presentationen med mina deltagare. Och den hittar jag på dela-knappen uppe till höger. Och här väljer jag att jag vill dela. Och om det nu är bara några få personer som ska samarbeta så kan jag helt enkelt lägga till namn eller e-postadresser här uppe. Men vi ska vara många så det blir inte praktiskt för mig att dela via e-post. Då väljer jag istället att klicka lite längre ner där det står personer som du anger kan redigera. Och sen väljer jag att jag vill dela med den här med alla personer inom Högskolan Kristianstad som har länken. Och jag kontrollerar att det står att de kan redigera och så väljer jag använd. Och sen så kopierar jag den här länken. Den kopierade länken klistrar jag direkt in i mitt planeringsdokument så har jag den sen när jag behöver den. När kursdeltagarna är igång och diskuterar ser jag hur det börjar dyka upp anteckningar i PowerPointen. Kolla, grupp 1 har börjat skriva. Och det fina i kråksången är att de andra grupperna också ser när det börjar hända någonting. Och det kan ge lite extra inspiration. När diskussionen är färdig och vi har återsamlats kan jag som lärare helt enkelt klicka på knappen för att presentera. Så visas den som en helt vanlig PowerPoint och vi kan tillsammans prata vidare.